Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalender och vi ska öppna inget mindre än Snipps adventskalender. Och om ni inte vet vad Snipp är, så är Snipp en... Från början tror jag att det är en parfymprenumeration där man helt enkelt kan ha en prenumeration löpande på parfymer och så kommer liksom hem reseparfym varje månad. Jag har inte testat det, men jag har blivit så mycket mer intresserad av parfym sista halvåret, så jag är jättesugen på det. Och den här kalendern har jag fått hemskickad utav dem, men jag har också en här hemma som jag har tekniskt sett köpt själv, men det var en vän som beställde den åt mig. Bara, du kan inte missa den, och jag visste inte om det, men jag tackade ja till en sån här. Så det kommer kanske en liten tävling om den, eller jag kommer ge den till en vän, whatever. Ni kommer få hålla utkik på min Instagram. Men den här som jag öppnar idag har jag fått utav Snipp själva. Det är inte sponsrat, men jag har fått den. Det är tekniskt sett 5 stycken påsar. Jag vet inte riktigt konceptet på den här. Det ska vi ta reda på. Det är 5 stycken påsar så här. Och det står 1, 2, 3, 4. Och det står också ett, vad ska man säga, datum på dem. Och jag har fått en massa lappar. Jag vill inte läsa, för att jag vill inte spoila för mig själv. Utan det är så här de har kommit. Det är så här det kom liksom. I en stor kartong. Med 2 kartonger i. Och sen låg de här lapparna överst. Och nu tänkte jag att vi skulle titta. Först och främst så står det att man kan vinna en Snipp experience. Och då ska man skicka en liten video av Snipp adventskalender och lite så. Det kanske jag gör senare. Sedan är det lite olika såna här blad då. Det här är fourth, third, nu ska vi se här. Second, first. To new beginnings. Det verkar vara, okej. Okay. Nu står det på engelska då. Och det blir väl lite svengelska här då. Det här är alltså en adventskalender som har 4 stycken kapitel. Och om du vill lämna det till en surprise, så läs varje card, alltså varje kort då, varje advent då, antar jag. The first Sunday of Advent brings you a guiding light, followed by 4 enchanting chapters to take you through the very last week of 2020. Så jag tror kanske att det är någon typ av lite mer adventskalender. Alltså, ja, det är ju en adventskalender, men för varje advent liksom, för det står då 6 december etc. Jag vet inte. Jag var inte så insatt, kände jag. Men det står det i alla fall. Nu ska vi se här. Fourth, third, second, first. Så jag tänker helt enkelt, vi kör. Vi vill se vad som är i. Nu stängde jag alla lappar på marken. Det går bra nu, hörni. Ni vet, om ni har hängt med på kanalen, det går inte en enda video utan att jag slänger något på marken. Okej, okay, så det är alltså ett ljus på framsidan utav den här. Och det här står, the first Sunday of Advent, you are here now. The first week of Advent has arrived. Nej. And so have you. Let this candle be your guiding light. What you'll find. Då antar jag att den berättar att man ska få ett litet ljus i den. Jag förstår inte konceptet, förlåt om jag förstör någonting nu, hörni. Men jag tror att vi tar den busen som det stod nummer 1 på. Nu ska vi se här. Det är alltså lucka nummer 1. Och där står det 29 november. Så det är ganska enkelt. Nu ska vi se här. En jättefin liten påse. Här är det alltså då, scented candle, lit sia. Inhale the moment, feel the freedom and the energy. Gently pushing you forward towards new goals, a new future. Spännande, jag vill öppna dig, hur gör jag? Jaha. Vi har ju, vi ser, ni kommer få den här videon samma dag som jag spelar in den här, och jag har jobbat hela dagen. Så jag är onekligen lite trött och jag är lite blöt i håret. Det var locket när jag gick hemifrån. Oh wow. Från Snipp då, deras The Present, eller Presence Collection, ett full size ljus. Åh, oh, gud vad fint, det är ett stort, stort ljus. Luktar helt fantastiskt, jag är så dålig på att beskriva dofter, jag är så ledsen. Men det känns jättefräscht och jätteärligt, det kanske står mer här i. Vad den har för typet av det, men den heter i alla fall Litsia, eller... Det är i alla fall L-I-T-S-E-A. Ett litet ljus helt enkelt. Var det allt vi fick första advent då? Lite konstigt, men jag har ingen aning om vad Snipp har att komma med. Så vi fortsätter väl då. Det var alltså lucka nummer 1 då, eller första advent. Vi går vidare till the second Sunday. Och här står det då lite vad som är i. Jag ska inte kolla det då, utan då ska vi öppna. Så att vi inte spoilar. Vi öppnar dem helt enkelt nu. Bara framåt. Och
Okej. Det första som är i den här är från Lapone of Scandinavia Gel Cleanser. Det ser ut att vara en full size. Jag har aldrig hört talas om märket innan. Ooh! I love the packaging. Det är en sån här plåttub liksom. Och ett litet hål. Gel cleanser. Det är en deep cleanser som inte strippar huden. Den tar bort olja, smuts och smink. Väldigt effektiv tydligen. Den verkar vara gjord i Finland. Det är en vegansk formula som går att återvinna förpackningen på. Gud vad roligt, jag har aldrig hört talas om det här märket innan. Är det någon av er som har det? Lapone av Scandinavia. Gud vad roligt. Full size också. Det här kanske är deras. De kanske inte har riktigt lika många produkter. Men full size kanske. Vi får se. Nästa produkt är också ifrån Lapone. Och det är deras milk cleanser. Och det är deras... Den är återfuktande och den har lite olja bara. Den tar också bort olja, dirt och makeup från ansiktet. Spännande. Milk cleanser alltså. Den här verkar kanske passa min hud lite bättre då än en gel cleanser. Spännande. Två stycken rengöringar från samma märke. Undrar om det är tänkt att det ska vara som en... som en duo. Alltså ett första steg och ett andra steg. Eller om de ska använda separat. Men jätteroligt. Fullsize-produkter. Jag har ingen aning om märket som sagt. Sedan har vi också ifrån Snipp själva så har vi fått en handdesinfektion. Och det är en produkt som rekommenderas av Världshälsoorganisationen. Den är oparfumerad och skyddar mot de flesta virus och bakterier. Rengör omedelbart 100 ml. Gud vad roligt, älskar handsprit, vi behöver ju onekligen det i de här dagarna. Och det är liksom så här. Oh, det är en sprayflaska. Så smidigt. Gud, spännande hörni. Sedan har vi ifrån Molton Brown så har vi deras Heavenly Ginger Lily Bath och Shower Gel. Älskar Molton Brown, vi har pratat om det här tidigare. Jag har öppnat Molton Browns kalender på kanalen. Jag har pratat om det mycket och det är jättetrevligt. Mm, gud, ginger och... Nej, Heavenly Ginger Lily. Jag trodde inte jag skulle tycka om det här, men wow. Den luktar så himla gott och det är en full size. Oh. I love full sizes. Har vi någonting mer? Oj, vi har flera saker här i. Sedan har vi från, älskade Skintology Stockholm. Har vi fått deras Thirst Quench Hyaluronic Concentrate. Och det här är då i deras babystorlek som de precis har lanserat. Jag älskar ju full size på den här. Jag har pratat om det massor. Skintology är ett märke som jag står bakom 1 miljard %. Superroligt. Det är 10 ml av en av mina absoluta favoritprodukter från dem. Ett fuktserum. Jättekul! Och sen är det givetvis två stycken snipp. Och det är då... Nu kommer väl någon bli jättearg då. Jag har aldrig haft en snippgrej, men det här är alltså... Nu ska vi se här. Okej, okay. Men shit. Det är skruv. Och så kan man då ta ut de här antar jag. Ah, okej, okay. Nu är jag med. Man skruvar ner den för att den inte ska spruta. Och så kan man ta upp den här och så sprutar den. Eller ska man då byta ut den? Oh, en ganska kryddig doft. Påminner mig väldigt mycket om... Eller är det mina fingrar? Jag håller på att laga röd currygryta. Mm, kryddig. Lite blommig doft. Gud vad roligt. De här är ju så värda. Det är 8 ml förresten den här. Och det är alltså Malo Padre. Jag antar att Malo, eller M-A-L-O, är märket. Och Padre är doften. Och sedan är det Spirit. Nu gör vi samma sak. Älskar den här silvriga förpackningen. Åh! Jag vet inte, jag är så dålig på att beskriva dofter. Jag tänker inte ens försöka. Men gud så roligt. Alltså jag tycker verkligen att dofter har blivit så himla roligt. Jag kanske får starta med en liten snipp prenumeration. Har ni gjort det? Har ni testat någonting? Berätta gärna mer. Det var allting som var i påse nummer 2. Det var inte en dålig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grejer i den. Wow. Sen fortsätter vi med påse nummer 3. Och där är 13 december. Oh my god. Nu kommer jag dö. Alla som har följt mig mer än en minut. Oh my lord. Jag skiter i allt annat. Vi har fått. Det här är min favoritkräm av antagligen hela världen. Det här är Ice Ceramide Moisturizing Cream ifrån Sunday Riley. Jag var ju medbjuden i
Åh gud, jag är helt till mig nu. I höstas till Kiruna och ishotellet i Kiruna, eller utanför Kiruna. När Sandy Riley lanserade den här i Sverige. Och jag har en sån här vitpodum nu, jag har den på mitt ansikte idag. Jag älskar den här är skitdyr. Och det är en fucking full size Sandy Riley Eyes Ceramide Moisturizing Cream. Oh my god, den här behöver typ alla människor i sitt liv. Den har massa ceramider då, den har vitamin F, den hjälper till att, vad heter det, hudbarriären, att den ska vara återfuktad och stark. Och den ger plump looking och baby soft skin, och det är verkligen sanning. Jag älskar den här på min torra, normala torra hud, men jag kan också se den här funka på en oljigare hudtyp. Jag vet att vi pratade om det här mycket när den lanserades, så att jag kan inte ens hålla mig ord. Om ni har följt mig på Instagram, om ni följer mig på Instagram, så vet ni att jag älskar den här. Alltså jag är så glad. Det här är bästa, det här är den bästa kalendern i år. Bara för att den här är med. Jag är så glad. Om ni har köpt den här kalendern, alltså då är ni lyckliga. Ni kommer älska den här. Jag ser så mycket fram emot vad ni tycker. Åh, jag kan inte öppna fler nu. Vi har ett här, det är ifrån märket Avant, som ni är bekanta med, både efter adventskalendrar givetvis och prenumerationsboxar och liknande. Det här är deras Deluxe Hyaluronic Acid Vivifying Face och Eye Night Cream. Så det är antagligen lite fetare kräm till kvällen. Den har shea smör, hyaluronic acid, vitamin B3 och almondolja bland annat. Jättekul, alltså jag, jag är så glad över isen, men wow, I love it. Oj, oj, oj. Sen har vi någonting i en liten pung. Och det här är Casa Noire, Nori. Du, jag kan inte prata något språk. Herregud, hur fick jag betygen något? Nej men, vad är det för något? Nu ska vi se. Det är små, små oljor. Okej, det är som ett litet test... Åh, vad gott de luktar. Okej, nu skärpning Margareta. Har du glömt helt hur man öppnar adventskalendrar? Tydligen. Det här är liksom tre stycken små body oils ifrån det här märket då som heter Casa Noire. Och det är natural och organic. Och det är Sicilian Garden, Black Rose och Musc de Oud. Spännande, älskar body oilor. Oilor, oils. Och den var jättesöt. Gud, vilken perfekt liten rese. Sizes på dem, hörni. Sedan har vi Juliet Has Gun Musk Invisible. Det här antar jag är en doft. Det är en muskdoft. Nu ska jag se här. Oh, musk. Åh, verkligen mycket musk. Om man gillar dofter som White Musk från Body Shop eller någon annan väldigt muskig grej, så kommer man att tycka om den här. Den är dock lite fräschare och inte lika tung som den. Jättefräsch lite så, älskar storleken på såna här parfymer. Det var roligt att jag tyckte om alla tre dofterna hittills, det är lite otippat. Och sen sist men absolut inte minst i trean, så är det ifrån Kevin Murphy, så har vi fått shampoo och balsam, och det här är då i deras Hydrate Me. Jag har testat de här, jag tycker om dem, jag älskar dem inte. Jag har dock bara testat dem i de här storlekarna, inte i full size, så mitt hår har inte fått testa dem över en längre period. Men väldigt populära och trevliga. Kul med lite shampoo och balsam. Hade kunnat vara i den lite större storleken, men återigen. Ice. Advent nummer 4. Det är också en då för lucka nummer, alltså julafton liksom. Så det här är, okej. Först och främst så är det någonting helt fenomenalt jävla vackert. Jag vet inte ens vad det här är, men jag älskar förpackningen. Det här är ifrån Argentum. Och det här är With Love. Vad är det för någonting? Nu ska vi se. Det är en Natural Protective Super Hydrating Body Cream. 99,5% Natural Origin. Jag vill dofta dig. Oj, oj, oj. Nu la jag den där. Oj, oj, oj. Lite sött. Lite gräsmatta liksom. Och... superhärlig, alltså förlåt men hur vacker inte den här förpackningen, den är helt svart. Den här måste vi direkt ställa vid sängen och testa. Luktar helt fenomenalt i alla fall. Oj, nu flög hela lappen ut. Gud vad kul, så mycket nya saker som jag aldrig hört talas om i den här. Sedan är det från Inari Arctic Beauty, så har vi fått deras Rejuvenating Eye Cream. Det här är en ögonkräm som
är formulerad med en antioxidantrik arktisk blandning. Ska ha uppstramande effekt, minimera fina linjer och mörka ögonområden. Applicera lite mängd runt ögonområdet morgon och kväll. Spännande, dessutom en fullsize helt klart. Åh, så lyxig flaska. Så löjligt lyxig flaska. Gud vad roligt, jag älskar ju ögonkrämer. Verkar också vara ett finst märke, veganskt, 15 ml. Exciting, bra mix av produkter alltså. Sedan har vi Authentic Beauty Concept Dry Shampoo. Älskar torrschampo, mitt hår skulle behöva lite nu. Låt oss. Mm, luktar jättegott. Mm, hjälpte den alltså? Jag har fruktansvärt smutsigt hår. Det är det första som ska tvättas efter vi äter middag. Ja, det känns bra. Det känns inte som att det gav så jättemycket textur dock. Nej, det skulle du inte göra, förlåt. Jo, texture shampooing. Kanske. Låt oss testa mer, hörni. Sedan har vi ifrån Nothing But Sea and Sky. Det är en parfym. Spännande. Det gör ju, jag hoppas lite nästan på fler parfymer eftersom det är snipp liksom. Men älskar som sagt storleken på de här. Det är alltså Nothing But Sea and Sky är doften. Nej. Jag förstår verkligen vad det heter, Sea and Sky. Det luktar som att man är vid havet. Sitter på en gräsmatta vid havet, solen går ner, hunden springer och jagar, fåglar. Jättehärlig. Jag måste dofta på dem mer. Man blir lite blind när man sitter och doftar på saker. Superfin förpackning. 25 ml, det är ändå stort alltså. Det är nästan en full size. Och i sista där så ligger det också då från Juliet Has a Gun, Not a Perfume. Ska se, vad är du då? Du är ett litet test i alla fall. Känner ingenting nu, jag är ledsen. Jag känner ingenting nu, men ett litet parfymprov i alla fall. Och det var allting i den fjärde luckan. Och i den som det står då, A Merry Christmas from Us, och så står det 24 december då, så är det någonting mer. Och där i verkar det vara, nu ska vi se, Find the one again and again. Åh, this is your gift card for a sent subscription. Good things come to those who wait, but greater thing comes to those who take action. Det här är alltså ett... Nu ska jag inte visa min kod för då kanske ni snor den ifrån mig. 3 månaders subscription på Snipp. Vilket är kul för jag vill ju testa. Så jätteroligt. Och sen är det då också en parfym och det är från Room 1015 Cherry Punk. Åh jävlar vad gott. Verkligen cherry. Lite kaxig körsbärsdoft. Så himla roligt. Jättekul att ha fått lite såna här Snipp som man kan ha med sig liksom. Jag tyckte att det här var en jättetrevlig kalender. Det är en väldigt speciellt koncept. Jag gillar det ändå måste jag säga. Det är liksom inte en lucka så. Jag tror att man skulle bli jätteglad. Perfekt om man typ jobbar och inte har tid kanske varje dag. Och öppna och bry sig om kalendern. Utan att man gör det när det är advent och när man är ledig och det är härligt. Ni vet att ni hade mig vid Ice ceramidkrämen från Sandra Riley. Ja, så jag är i chock. Jag kunde inte någonstans tro att den här nästan 1000 kronors krämen skulle vara med i full size här i. Och det är min absoluta favorit. Jag är löjligt glad. Jag har precis, alltså jag har gått igenom snart en burk. Nej, ungefär halva på burken som jag fick utav Sandra Riley. Jag redan köpte en ny och nu har jag den här. Alltså jag är så glad, den är så bra. Och sen måste jag säga, alltså det är jättemycket då. Det är ju såklart flera dofter som jag tycker jättemycket om. Flera cleansers, ögonkrämen. Alltså det är så mycket roligt i den här. Definitivt värt pengarna. Nu fick jag den här men jag har ändå betalat för en till. Så jag är jätteglad. Jätte super surprise. Tänkte så tar jag en till Ice ceramidkräm på väg. Men jättekul för jag är så tacksam och så glad att jag fick den här och att jag fick öppna den. Jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla videon. Det börjar närma sig slutet på adventskalendrar och ingen är gladare än jag. Jag hoppas inte ni har missat att jag har släppt min alldeles egna palett. Jag har den på ögonen idag. Förra videon är mitt reveal på den lilla videon. Så om ni inte har sett den så tycker jag definitivt att ni ska gå och titta. För det är årets roligaste video för min del. Tack så jättemycket för att du tittade. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!